Herr Arvien, negativ igen, före parentesen. Så för A skriver jag bara 3x där då. Och sen, 9x är ju positiv just nu, så ändrar jag den till positiv 9x. Ah, förlåt. Ändrar jag, sa jag. Ändrar jag naturligtvis den till negativ. Därför det var positiv innan. Okay, just nu är det negativ. Den här är negativ just nu. Så ändrar vi den till positiv 2. Där har vi negativ 6x. Addera med 2. I er bok, de har sagt 2. Så tar jag med 6x. Det är ingen fara. Den här är rätt. Den här är rätt. Inget fel med den. Bägge två. Så vi tittar på B. Då har vi x. Det är positiv 2, så ändrar vi den negativ 2. Och sen positiv 4, så ändrar vi den negativ 4x. Alltså 4x menade jag från början. Plus 7 där sista. Samlar vi dem som är lika, så har vi x subtraherar med 4x. Subtraherar med 2. Här är 2 nu då. Och sen adderar med 7. Så får vi negativ 3x, addera med 5. I er bok så skrev de 5, så 3 med 3x. Båda är rätta.